Varför äter man alltid smörgåstårta på begravning? Aldrig annars, alltid på begravning. Jag har letat, googlat, frågat, alltid samma svar. Så har man alltid gjort. Tradition! När svaret är så har det alltid varit, är det nog det främsta tecknet på att det inte borde vara så längre. Nu kör vi. Mikael Dahlén är handelsprofessorn som utsätts till Sveriges bästa föreläsare. Han har även skrivit böcker om allt från massmördare till förväntningssamhället. Hur hinner han med allting och vad är det som gör att han ständigt söker de här tillfälliga avbrotten i livet? Vi tog ett snack om hur det är att vara människa och det är allt annat än a walk in the park, även om det sker under en kaffe. En kaffe? Tack snälla. Du värmer lite i regnvädret. Ja, underbart så här på tidiga hösten att få bli lite varm. Men det var en härlig sommar de dagar, det var det, dagarna tre. Det var det blev. Ja, så glad att jag var i Sverige det här året. Ja, du beskriver ju i din senaste bok, Kausologi, det livssuddet, som du säger. Ja, precis. Ja, och det är att, och jag menar, det känner väl många igen, just att tiden, jag upplever att när jag blir äldre nu, att tiden går mycket fortare. Att jag inte riktigt minns saker och ting. Och det är väl det du menar med livssuddet, antar jag. Ja. Och kan du berätta lite grann hur, dina tankar kring det? Vad liksom kan man göra och vad stämmer det att ja, men bevisligen så är ju ett år så att säga. Men det känns som det går mycket, mycket fortare nu. Och det tog mig så många år att förstå. Folk tänker, han är professor, en smart människa är det. Jag känner ingen som är så trögfattad som jag. För det tog mig över 39 år att fatta och det krävdes att jag var tvungen att bli inlagd på akuten för att kroppen helt slutade fungera. Ja, du gick in ja, innan jag fattade att livet bara suddas ut om man inte tar tag i det när det bara svischar förbi. Så där var det först då, när jag tvingades bokstavligt talat att stoppa därför att både fötter och händer, ben och armar slutade fungera. Så jag inte kunde fortsätta springa. Först då när jag stannade upp så såg jag det. Så jag började tänka efter och insåg att så mycket av det jag minns att jag har gjort minns jag egentligen inte. Jag bara läser det i kalendern, uppskrivet. Det här ska jag göra på tisdag. Och så kan jag se efter, just det skulle jag ha gjort på tisdagen. Det gjorde jag förmodligen det. Det blev kalenderminnen istället. Och då började jag tänka på det där och gräva i det på massa olika sätt. Och så gjorde jag som jag ofta gör, för jag tänker, det kanske bara gäller mig. Jag vet ju, för ofta hör att du är en märklig varelse. Så, ja. så jag testade på alla jag kände, på massa människor jag inte kände, tusentals människor. Och frågade dem, just det, upplever du att tiden går fortare? Och alla sa inte ja, men 99% gjorde det. Så det är någonting vi har gemensamt. Och som du säger, ju äldre vi blir, desto snabbare uppfattar vi att tiden går. Och det finns flera förklaringar till det. Men en ganska fundamental förklaring som jag inte tänkt på och som andra inte verkar ha tänkt på är att det blir fler och fler upprepningar. Ju äldre du blir, desto mera av det du gör under en dag är en upprepning av någonting du gjort någon gång tidigare. Vilket gör att du mer och mer kan gå på autopiloten. Det är saker du känner igen och inte riktigt kan skilja. Var det här någonting jag gjorde igår eller för en månad sedan eller för ett år sedan? Du gjorde det förmodligen alla tillfällen, så du har inget att hänga upp det på. Men det är ungefär samma sak som man upplever att när man åker någonstans. Ja. Att vägen dit är mycket längre än vägen hem. Det går snabbare att åka hem. Ja, för på vägen dit så är det någonting du upptäcker. Varje mil, varje kilometer, varje meter är ny. Full av intryck som du kan ta in. Men på vägen tillbaka så känner du igen det och åker på autopiloten. Ja. Men vad kan man göra då? Det här är ju ingenting som man är särskilt... Alltså man vill ju uppleva varje sekund, varje minut i livet. Vad kan man göra annorlunda då för att sakta ner tiden? Ett sätt är att börja räkna. Ja. Det är lite min hammare. Ja. Jag har hittat min hammare i livet. Och ja. Var det än finns som jag möter på vägen så testar jag hamra på det. Jag räknar på det. Det fungerar jättebra för mig. Och räkna på och inse att dygnet har 24 timmar. Vilket i sin tur har en väldig massa minuter. Vilket i sin tur har ännu flera sekunder. Faktiskt nästan 90 000 kan man klämma in ögonblick under en dag. Så. Och då bara öppna upp för
att det finns så mycket tid. Det blir inte så mycket om man räknar det som 24 timmar eller en arbetsdag på 8 timmar. Men tar du 8 gånger 60 så har du plötsligt 480 minuter. Och tar du till sekunder så blir det ännu fler som du disponerar. Och det är så många av dem som försvinner. Därför att om man verkligen känner efter, ser efter, så märker man nästan ingen timme är fullbokad. En timmes möte är väldigt sällan en timme långt. Det börjar lite senare, det slutar lite tidigare. Och om vi ändå är där en hel timme så har du zonat ut ett antal då och då. Minuter. Ja. Jag ska inte säga du, nej, jag säger nej, jag. Ja. Som du kan använda till andra saker. Så bara den grejen, att räkna, det gör att du får upp ögonen och ser. Att du har så mycket mer tid än du tror och kan göra så många flera saker. Och det kanske bara gäller mig då, ja, som gillar att räkna. Den andra grejen som jag har testat och som jag verkar fungera för andra, det är att faktiskt åtminstone ha någonting som du kan hänga upp varje dag på. Genom att det är unikt och speciellt för den dagen. Någonting du aldrig någonsin gjort tidigare. Kan du ge några bra exempel? Någonting som är en resa i en helt ny riktning. Ja, en grej som jag vet blev speciell för fler än mig själv var när jag testade när jag var och föreläste i Milano häromdagen. Och då var det väldigt skönt upplagt för det var inne i en rooftop bar och en bardisk. Och då blev jag påmind om när jag en gång i USA fick upp på scen efter Justin Bieber. Och han också kastade sig upp på en bardisk vid poolen och slet av sig tröjan. Och då blev jag så här, första gången inte så medveten om att jag är inte Justin Bieber. Jag kände det blev inte riktigt samma tryck att gå upp på scen efter Justin Bieber. Så jag tycker jag är lite så. Men... Så det har så här gnagt mig. Och då när jag såg den bardisken tänkte jag, men nu jäklar. Ja. Nu tar jag chansen. Så jag hoppade upp på bardisken och slet av mig tröjan. Ja. Det har jag aldrig någonsin gjort tidigare. Om folk får välja, jag kommer aldrig någonsin göra igen. Nej. Jag kommer aldrig glömma det. Och människorna som där kommer inte glömma det heller. Det gjorde den dagen helt unik. Ja. Stannade livet. Jag var verkligen bara där och då. Och de som var där och då också. Ja. Och nu behöver man inte göra något sånt. Men det finns så mycket. Det behöver inte vara stora saker. Men någonting. De här tankarna som vi alla har. Vad skulle hända om jag gjorde det här? Ja, just det. Testa. Och det är också en annan grej. Ja. Den frågan som vi så ofta ställer oss. Vad skulle hända om jag gjorde så här? Vad skulle hända om alla gjorde sånt där? Sånt där man får med sig här i skolan. Tugga tuggummi. Vad skulle hända om alla tuggar tuggummi? Eller har det till alla? Så. Och jag tänker alltid så här. Men låt oss ta reda på det. Vi ger tuggummi till alla. Eller vi testar då. Vad är det värsta som kan hända? Och det har jag tänkt mycket på. Det värsta som kan hända måste ju vara att man dör. Det är absolut värsta absolut, som kan hända. Ja. Men det händer ju bara en gång. Alla andra gånger överlever du. Ja. Allt jag har gjort har överlevt än så länge. Och dör man, jag menar, då är det inte så mycket att grämma sig över. Då slipper man alla följder så. Men liksom, i relation till det så känns ju allting ganska harmlöst. Mm. Men är det här en stor skillnad? Du nämner då skolan och så vidare. Och i din bok beskriver du också din barndom som att du var en udda fågel. Det är du till viss del kanske fortfarande. Men ja, då att du försökte dölja det på ett sätt. Att liksom passa in. Har du blivit, när bestämde du för att liksom, nu skiter jag i det där? Nu gör jag precis som jag vill och är precis som jag vill. Det tog också jättelång tid. Ja. Det gjorde jag nog inte förrän efter jag blev professor faktiskt. Som delvis var, jag har försökt skapa mig sköldar på många sätt. Jag höll på att träna som en galning. Följde alla Arnold Schwarzeneggers tips för att bygga sig en köttmur runt mig. Så att jag skulle kunna vara mig själv utan att folk kommer åt mig. Men det gick ju som det gick. Jag har inga anlag för sånt. Nej. Och jag har försökt på massa olika sätt. Och professor var lite så här, substitut för köttmur. En titelmur som gjorde att folk vet inte riktigt vad en professor ska göra. Jag försöker själv hålla mig lyckligt oinformerad om vad en professor egentligen ska göra. Så att jag kan ta mig större frihet att vara nyfiken och testa saker. Så det är en del. Och sen en annan del var att människor i min omgivning och i min familj råkade ut för hemska saker. Det var människor som dog och sånt. Och då insåg jag just trögfattat som är att livet är ingenting man kan ta för givet att det kommer pågå hur länge som helst. Så om jag ska leva mitt liv och göra det jag innerst inne vill så vill det till att jag gör det nu när jag har möjligheten att göra det. Så de grejerna händer lite samtidigt. Och det är inte så länge sedan. Och jag har fortfarande såna påminnelser. Det är därför jag har såna här tatueringar. Andra brukar tatueringar som de kan dölja. Jag har dem så för att jag vill kunna se dem hela tiden och bli påmind om dem själv.
Vad står de för då, de olika? Den här är en påminnelse om att när jag växte upp och hörde väldigt dåligt så var jag lyckligt befriad från många människors bannor och tyckande och tänkande om vad jag borde och inte borde göra. Och det har jag förstått senare var ganska behagligt nu när allt finns på skärmar och så och allt når fram. Som påminner sig om att faktiskt slå dövörat till ibland och inse att det inte är andra som definierar mitt liv och vad jag är ämnad att göra, vad jag kan och inte göra. Och den här är en påminnelse om, vilket folk har svårt att tro, eftersom jag föreläser och syns ganska mycket, men det är ganska tryggt att göra det, för då gör jag det i en föreläsarroll och så vidare, och människor är på ganska tryggt avstånd. Jag ser dem där borta sittande, jag står här och kan fly när som helst. Men att till vardags så kan jag ibland tycka det är lite läskigt att gå ner i tunnelbanan eller sådär, och människor tittar och sådär. Men den påminner sig om att det är inte farligt att människor ser mig och att jag finns så. Du känner fortfarande att du behöver de här påminnelserna? Ja, faktiskt. Ja. Jag önskar att det var liksom en sån investering att nu tänker jag igenom det här och nu kommer jag fram till det här och sen är jag liksom set for life och så allt klart. Men nej, jag måste påminna mig återkommande. Jag tror liksom det främsta jag har lyckats med genom att tänka igenom det här är att inse att det här är saker som jag behöver fortsätta tänka på. Jag måste passa på att fråga också. Du har sagt någonstans att man har, apropå det här att du gillar att räkna på grejer, att man har 6 sekunder på sig när man kliver in i en hiss att säga något till en okänd människa. Sen är det liksom, sen är det råsvårt att säga något. Hur har man kommit fram till det? Jag gjorde en sån enkel sak att jag frågade om lov att få prova i hissar på några arbetsplatser där det åker många människor varje dag. Och de sa nej. Så då råkade jag komma åt den här nödstoppet några gånger. Och så började jag räkna sekunder och ställa mig i hissen med människor och prata med dem för att se. Och då kunde jag se tidsaspekten. Så det var så jag kom fram till tidsaspekten. Och sen var det att ta reda på, okej, men vad händer i huvudet då? Då kunde jag testa på Facebook bland annat och fråga det här med samtalsämnen och så. Så där liksom började komma i kraft. Men det där med nödstoppet, det höll du väl också på med när du var barn? Att du stannade mellan våningarna och hade ditt eget lilla, att du liksom var nästan så här John Malkovich. Ja, precis! I huvudet på Mikael Dahlén. Jag älskar den filmen, för den filmen kändes verkligen som att komma hem. Ja. Den här mellanvåningen, mellan raderna, mellanrummet. Ja, där trivs jag. Mm. Jättebra. Vad gjorde du där då? Det började också i en rädsla, för att det där var en ganska gammal hiss som du åkte så mycket i. Så den fastnade då och då, vilket jag tyckte var jätteläskigt. Och så sprang jag upp och ner för trapporna istället, men då fick jag skäll. Så då fick jag sluta med det. Så då blev det hissen. Och då var det lite do or die så, att antingen så avlider jag i panisk stress, eller så vänjer jag mig vid det, eller rent av omfamnar det. Och när jag väl liksom hade tänkt den tanken, att det här är någonting jag kan omfamna, att faktiskt vara här helt själv, utan andra människor som står tysta i hissen och ser att jag finns där, jag vet inte vet var jag ska ta vägen, så märkte jag att det här är ju jättehärligt. Det här är min mellanvåning, det här är mitt mellanrum, mitt helt egna universum där jag kan göra precis vad som helst. Gör du så fortfarande? Jag vet inte om jag vågar säga sånt där. Nu bor jag i en villa med en trappa. Så jag har ingenting att trycka på där. Och så mathiss att krypa in. Nu planterar du såna här tankar. Alltså, när det väl dyker upp, nu kommer vi tvungna att testa någon mathiss. Och nej, jag har faktiskt... Ja, det känns som det kanske är viktigt att säga, jag vet inte vem som kommer titta på det här, men för många personer skulle på min anstalt Handelshögskolan där det finns 2 hissar, så nej, jag brukar inte trycka på den här knappen här. Ska vi våga oss på att slå oss ner på bänken här under trädet bara en liten kortis, eller tror du vi blir blöta? Ja, vi får se hur länge jag kan sitta stilla med kaffe i kroppen. Vi provar. Ja. Varsågod. Tack. Det gick bra.
Ja, än så länge sitter vi. Men du, jag tänkte en sista fråga är ändå, du säger att du är intresserad av människor. Ja. Vad är det som, alltså människor i livet och händelser egentligen som du skulle säga har format dig till den du är idag? Det är ju otroligt många saker säkert, men om du har några sådär som du skulle vilja nämna, som kanske förtjänas att nämnas. Ja, men det uppskattar jag jättemycket. Tack snälla för det. Att jag får lyfta fram min mamma. Min mamma var en stor del av mitt universum eftersom jag inte hörde så mycket annat. Men hon tog sig tiden och var så nära att jag hörde vad hon sa. Och vi bodde i en liten lägenhet som man fick åka en liten hiss upp och ner från hela tiden så. Så henne tillbringade jag mycket tid med. Och hon var nog den enda när jag växte upp som faktiskt aldrig brydde sig om huruvida jag gjorde rätt eller fel. Hon manade på mig att hitta rätt så. Det var aldrig viktigt för henne. Och jag brottades ändå med det. Och fattade ju först långt, långt senare. Typ 39 år senare än hon fattade. Men jag tror mycket på grund av det så klarade jag mig ändå trots de tvivlen själv. Så länge. Så hon har varit jätteviktig och är det fortfarande. Och sen i andra änden mina barn. Som har jordat mig på ett sätt som ingenting, och jag har verkligen prövat allt. Ingenting har lyckats jorda mig på ett sätt som de har gjort. Som gör att jag faktiskt känner bokstavligt talat kontakt med marken. Och inte, det finns en anledning till att jag skrev den här boken Extopia för flera år sedan om framtiden och strävan framåt. Det mesta jag gör grundas i att det är någonting som sysselsatte mig mycket. Och framtiden har alltid sysselsatt mig jättemycket och brådskan vidare så. Och de hjälpte mig mycket att inte ha så bråttom. Du, kaffet börjar bli kallt. Ja. Det var jättekul att prata med dig. Tack så mycket. Hoppas att sommaren börjar komma tillbaka snart till oss. Ja, det kommer nästa år också.